Ja, då sitter vi alltså här i Eriksdalshallen och väntar på försäsongsdrabbning mellan där. Mellan Hammarby Handboll och Skånela, om jag inte minns fel, från någonstans norr om stan. Det ska bli intressant att se var killarna står och lite se om formen är väl så där. Alla är lite otränade har vi fått höra förstås, men det ska ändå bli spännande och se. Och tidigare dagen hostade ju Hammarby Handboll ett litet event i Björns trädgård och det såg ut så här. Jag tycker livet är bra häftigt när allt detta sker här och nu. Hallå, jag står här med, ja, vem är du? Jag heter Sören Storm och är kassör i Hammarby Handboll. Alltså det är du som så att säga, sitter på kulorna och avgör hur det ska fördelas liksom. Folk kanske är lite nyfikna, vart går pengarna egentligen? Ja, det är inte bara jag som gör det, utan vi är ju en styrelse naturligtvis som har det ansvaret. Och pengarna, de går till att få ett så bra handbollslag som möjligt ståendes på plan. Sen ska man ju ha klart för sig en generell sak, och det är att det är jäkligt tufft att driva en elitförening i idrott. Oavsett om det är Hammarby, oavsett om det är handboll eller någonting annat. Det är ingen lek. Vad tror du om kommande säsong nu efter förra årets gastkramande upplevelse? Ja, vi har ett klart bättre läge i år. Vi har ju kunnat arbeta i klart mer lugn och ro än vad vi behövde göra förra säsongen. Så är det. Men samtidigt, det är uppbyggnadsfaser. Vi har inte några fantasipengar att röra oss med som AG Köpenhamn hade i en halvtimme. Utan vi arbetar lugnt och metodiskt. Så att, Du då som utomstående, som supporter, ja. Vad hoppas du på inför kommande säsong? Att vi blir stabila. Alltså att liksom inget kval och neråt, utan vi håller oss på stabil nivå. Vinner lite hemmamatcher och ja, fullt på läktarna. Vågar du tippa en placering? Ja, 9. 9-10 skulle jag gissa på. Jag blir nöjd att säga 9 plats. 9, straight out. Jag ska vara lite mer optimist, jag säger topp 8. Ja, det ska bli ett jävligt roligt år. Vi hoppas ju göra ett bättre år än förra året. Alltså komma högre upp i serien. Vi är ett stabilt mittenlag, hoppas vi på. Tror ni föreningen hade överlevt en degradering? Ja, det tror jag. Med fansen i ryggen så alltså, det hade väl funkat. Men det är väl nya spelare om det hade värvat. Så vet man inte riktigt hur truppen hade sett ut. Men det hade vi nog gjort. Det hade vi gjort. Tack för stödet. Jajamän. Relationen Bayern-fans till handbollen, hur ser den ut? Vi har ju en väldigt bra relation, Bayern-fans och Hammarby handboll. Vi försöker hjälpa dem så gott vi kan. Det gäller för sig alla sektioner. Men just handbollen tycker jag att vi har kommit väldigt nära. Vi har ju hjälpt till dem och i princip komma tillbaka till vara kvar i elitserien. Framförallt med starten den här 1000-1000 kampanjen till exempel, som allt det här. Vi är här idag för 1000-1000 kampanjen i stort sett. Det är hedervärt och beundransvärt, må jag säga. Ja, eller poppatoffler är ju rätt inne. Ett par svarta Crocs är aldrig fel. Funkar det alls? Faktiskt. Nej. Men det är härligt att se kontrasternas man. Och alltid på plats såklart när det är Bayern-fans. Tjurskallighet kommer man långt med. Så är det ditt budskap som du vill skicka till våra tittare?